1342 ger exempel på två olika bråk som har summan 5/6. Har vi 5/6. Så har vi, ja, det kan du väl använda 2/6 att göra med 3/6. Förenklar den så har vi 2, så 1/3 att göra med 1/2. Det är okej. Eller 5/6, med en annan penna kanske. Så blir det 5/6. Kanske 1/6 adderar med 4/6. Så har vi 1/6 adderar med, om vi förkortar det med 2, så har vi 2/3. Så det är okej också att använda den. Summan, så vi kan inte använda subtraktion. Ska vi titta på B? Jag säger den. 2/3. 2/3. Det här är kanske lite svårare. 1/3. Adderar med 1/3. Det är bara den som jag kan tänka. Jag kan dubblera naturligtvis den här. Men jag vill. Ja, kan man ju säga. 2/3 så tar jag med 1/9 till exempel. Så har jag 3 där. Ja, det går bra. Så har jag 4/9 så tar jag här med 1/9. Så har jag 3/9. Inte bara 2/3 så trehörar med, ser du nu, den här är 3, så det här måste vara 6/5. Så det går bra. 5/9 och 1/9, det går bra också. Om jag har 2/3 så trehörar med 1/5 till exempel, eller 2/5. Det kanske är det bättre. Så om jag för längden här med 5. Med 5. Och det här med 3. Och den här med 3 så får jag 10/15. Så det här med 6/15 så får jag 4/15. Så jag kan också, till exempel har jag 4/15 och 2/5. Så det går bra också. Så det finns olika, oändligt många. Varför subtraherar jag? Därför jag har bestämt bara att jag vill ha 1/9 också. Det har jag bestämt. Men för att få den här andra, och då bestämde jag att jag ska subtrahera 1/9 från 2/3. Och det gjorde jag också här. Jag vill ha den andra som är 2/5. Och läste jag då 4/15. Det är därför att de är 2 procenttal som jag har där. Och en oändligt många, som sagt.